Så, hej och hjärtligt välkomna till den här videon som kommer handla om olikheter. Och olikheter, det stöter ni på när ni läser matematikkurs 1 på gymnasienivå. Har ni kollat på min funktionsvideo där jag pratade om funktioner? Den var väldigt omfattande. Så sa jag där att jag kommer ta en liten film om olikheter, så att här kommer den. Så när vi pratar om olikheter då så har vi ju givetvis olikhetstecken som vi kan kalla dem för. Sådana här större eller mindre än eller större eller lika med och så vidare. Ni känner till dem säkert. Och då handlar det helt enkelt om att vi ska lösa för vilka värden på en variabel som uppfyller ett visst villkor. Och hur vi löser de här beror lite på, som jag skrivit här, vilket gradtal som olikheten har. Jag återkommer till det om det låter lite konstigt just nu. Handlar det om linjära olikheter, det vill säga när vi inte har någon variabel som är upphöjt med 2 eller någonting i den stilen, utan varje sida om olikhetstecknet representerar faktiskt en linjär funktion, så löser vi dem precis som vanliga linjära ekvationer med 2 undantag då, så vi ska kika på det. Men är det av högre gradtal som jag skrivit här, så måste vi lösa det med grafisk lösning. Annars är det lite svårt. Och som jag skrivit med, det är viktigt att oavsett vad det är för gradtal, även linjära olikheter ska ni kunna tolka grafiskt. Även om man enkelt kan lösa dem algebraiskt. Så det ska vi titta på. Allt detta. Och som vanligt, om ni uppskattar det jag gör, så likea gärna videon, skriv en kommentar och tryck gärna på ringklockan och prenumerera, så missar ni inte nytt material som kommer komma framöver. Bra. Lite grann om de här olikhetstecknen nu. Det är viktigt att kunna tolka dem. Och mina erfarenheter säger att det är en av de stora problemen som eleverna faktiskt har. Det är att liksom läsa ut de här. Och då är det viktigaste att inse att de här olikhetstecknen, man kan läsa från vänster till höger eller höger till vänster. Det spelar ingen roll. Jag har skrivit här hur vi utläser det. Från vänster till höger så läser man detta som att x är större än, och den här olikhetstecknet är ju större på den här sidan, så kommer ju liksom i rätt ordning, x är större än 2. Men det går bra att läsa från höger till vänster också. 2 är, och figuren är ju mindre här, så 2 är mindre än x. Och att x är större än 2 eller 2 är mindre än x, det är ju exakt samma sak sagt på 2 olika sätt helt enkelt. Om vi tecknar det här tecknar ju ett intervall. Jag menar x ska vara större än 2. Det finns ju många x som uppfyller det. Det finns oändligt många x som uppfyller det. Hur vi representerar detta på en tallinje gör vi följande. Här ser ni att jag inte har lika med under, utan x ska strängt vara större än 2. Får inte vara 2. Då gör man det på följande sätt. Om vi har tallinjen här, alla reella talen. Och sen så sätter ni en ring, men ni fyller inte i den ringen på tvåan. Och så drar ni en pil till höger eftersom x ska vara större än 2. Större än är ju till höger om vi tänker oss x-led på tallinjen. Har vi en ifylld ring så innebär det att det hade fått vara 2. Men då hade vi behövt ha ett lika med tecken under här, eller ett streck under här. Så jag tar ett exempel på det. Man kan ha någonting som kallas för slutna intervall. När x liksom är bundet mellan 2 siffror så att säga. Och de här läser man enklast från mitten och ut. Så om vi börjar här så blir det då att x är, och så är figuren större här, x är större eller lika med, eftersom vi har ett streck här under, minus 2. Så x får alltså vara minus 2, det får också vara större än minus 2. Men det får inte vara större i all oändlighet, utan fram till 8 så är det stopp. För om vi läser från mitten och ut så blir det att x är, och den här figuren här är ju mindre här, den här symbolen. Så att då läser vi x är mindre än 8. Så x befinner sig alltså mellan de här 2 värdena. Kan vi representera det på tallinjen? Jajamän, det går alldeles utmärkt. Kom ihåg, x fick vara minus 2, så därför har vi ifylld ring. X får inte vara 8, så därför har vi en icke ifylld ring. Och här emellan så har vi då de x-värden som gäller helt enkelt. Så representerar man ett sånt här intervall då på tallinjen.
Så, nu över då till algebraiska lösning av, notera, viktigt, linjära olikheter. Och linjära olikheter, ja, då får vi inte ha någon variabel som är upphöjt med 2 eller 3 eller någonting i den stilen, utan tänk att båda led av olikheten ska vara linjära funktioner helt enkelt. Så det går bra att tänka så. Och då är det så här att vi löser de här. Ni kan lösa dem precis som om de var helt vanliga ekvationer. Ni vet, man får addera till båda led, man får multiplicera, dividera och så vidare. Precis som ekvationslösning. Men det finns 2 saker som ni måste vara observanta på. Och det kan komma på nationella prov att de försöker testa er att ni vet den här specialregeln. Nämligen om man dividerar eller multiplicerar med ett negativt tal, då byter man håll på olikhetstecknet. Det som är bra är att man alltid kan undvika det. Det är ingenting man måste göra. Man kan alltid fixa det, så att jag ska visa 2 exempel nedan. När jag dividerar med ett negativt tal och när jag kan undvika det. Men om vi tittar på den här nu då. Att 3x plus 10 är större än x genom 2 minus 2. Detta är en linjär olikhet. Hade det varit ett lika med tecken här hade det varit en vanlig likhet. Det vill säga en vanlig ekvation. Men nu har vi en olikhet. Och svaret på den kommer ju i regel att vara en hel range med giltiga x-värden. Så det finns ju fler x som uppfyller det här villkoret som vi har här. Att det här uttrycket i vänsterledet ska vara större än uttrycket i högerledet. Så, vad börjar jag med här nu då? Nu har jag redan löst den här så jag slapp göra det för hand, men jag kan säga precis vad som har hänt. Jag har börjat med att subtrahera 10 från båda led. Då försvinner 10 härifrån. Och vi får totalt sett minus 12 i högerledet. Sen väljer jag att multiplicera båda led med 2 för att bli av med nämnaren här nere. Då får vi multiplicera 12 med 2, därför har vi 24. Vi multiplicerar x genom 2 med 2, men då tar 2 ut varandra. Och vänsterledet med 2, då får vi 6x. Sen så subtraherar jag x ifrån båda led så vi blir av med x här, va? Och då får vi bara 5x i vänsterledet. Och minus 24 i högerledet. Och avslutningsvis så delar jag med 5 i båda led. Och så är den här olikheten löst. Så alla x som är större än minus 24 femtedelar kommer ju alltså att uppfylla den här olikheten som vi hade från början. Och det är ju oändligt många x som uppfyller det kravet. Men det här är alltså svaret. Och nu då vill jag visa. Och här märkte ni att jag delade inte eller multiplicerade med ett negativt tal. Jag kan ju bara vara klar med vad jag har gjort här. Jag skriver här borta, här tog jag minus 10 i båda led. Och så fick vi det här och här multiplicerade jag med en positiv 2. Hade jag multiplicerat med negativ 2 så hade olikhetstecknet bytt. Och här så förenklar jag och här nere så delar vi med 5. Så att, vänta, där tar jag minus x i båda led. Så här ser ni operationerna. Så ingen av de här operationerna gångar jag, eller multiplicerar jag, eller dividerar med ett negativt tal. Då kommer det här olikhetstecknet att byta håll. Men vi tittar på ytterligare en uppgift här. 3x minus 5x är större än 10. För vilka x-värden gäller det? Här börjar jag med att förenkla vänsterledet. Så 3x minus 5x det är minus 2x större än 10. Och här nu då, antingen så kan jag byta sida och slänga över mina x i högerledet så de blir positiva och 10 i vänsterledet som blir negativ. Och då undviker vi att dela med negativ 2 här. Men vi kan ju lösa den här olikheten direkt nu genom att dividera med minus 2 i båda led. Och eftersom jag dividerar med ett negativt tal så byter jag håll på olikhetstecknet. Ser ni det? Här petar pilen åt höger. Här blir den åt vänster för jag har delat båda led med minus 2. Delar vi med minus 2 i vänsterledet så försvinner den minus 2. Delar vi 10 med minus 2 så får vi minus 5. Så här är ju den uppgiften löst. Men här löser jag exakt samma olikhet. Och så undviker jag det här. Så titta här. Här förenklar jag. Här så tar jag ju plus 2x i varje led. Och jag tar också minus 10 samtidigt i båda led. Så att 10 försvinner här men vi får minus 10 i det här ledet. Minus 2x plus 2x blir 0 men vi adderar också 2x i högerledet så därför får vi 2x i högerledet här. Och nu då så delar jag med en positiv 2 och då ska det inte hända någonting med det här olikhetstecknet. Och då ser vi återigen att vi får att x är större än minus 5. Vänta, nu har det hänt någonting här. Vad har hänt här?
x ska vara mindre än minus 5. X ska vara större än minus. Vad har hänt här? Nej, jag ser felet. Herregud. Jag har bara kopierat den här ekvationen här uppe innan och glömt att jädra. Här är, ska det inte hända någonting, eller hur? Den ska stå åt höger. Den ska stå åt höger. Den ska stå åt höger. Jag ursäktar mig där. Så x är mindre, eftersom den här symbolen är mindre här. X är mindre än minus 5, utläser vi det. Och här uppe fick vi också att x är mindre än minus 5. Så det spelar ingen roll. Så länge man gör det här korrekt och håller reda på den här regeln så får ni dela eller multiplicera med negativa tal så länge ni vet att det här olikhetstecknet byter håll då. Men med den här uppgiften visar jag att man kan alltid undvika multiplicera eller dividera med ett negativt tal genom att flytta termer till höger och vänsterled så att det passar en. Bra! Grafisk lösning då av olikheter. Hur gör vi då? Det är enkelt. Så allmänt då som jag skrivit här så kommer vi representera de båda leden. Det är nästan så vi löser ekvationer grafiskt med. Då representerar vi vänsterledet i en ekvation som en funktion. Högerledet i en ekvation som en funktion. Nu har vi ju olikheter här. Hade det varit lika med här, då vet ni att lösningen när vi löser ekvationer grafiskt, det är där de här två funktionerna skär varandra. Nu är det inte riktigt så enkelt så vi ska kika på det. Så här nu har jag skapat en funktion som definieras av vänsterledet. Ni ser här borta då. Jag döpt den till f av x är lika med 2x plus 8. Där ser ni, där har vi vänsterledet. Så vänsterledet, det är den gröna. Och så högerledet har jag skapat en funktion. Detta har jag gjort i GeoGebra. Det är väldigt enkelt. Ni ser också vilken syntax jag använt här för att hitta skärningspunkten. Och är ni risiga på GeoGebra, titta för guds skull på mina serier om det. Det kommer kunna hjälpa er så oerhört mycket, både förståelse och också att ni har att ni faktiskt kan hantera sådana hjälpmedel som ni får ha när man får ha digitala hjälpmedel helt enkelt. Men hur som helst, högerledet har också skapats som en funktion. Jag döpt den till g av x och den är grön. Förlåt, den är röd i den här bilden. Så, hur ska vi tolka detta nu grafiskt? Jo, större än är viktigt när vi löser saker grafiskt. Större än innebär över när vi tänker grafisk tolkning. Så istället för att säga att det här vänsterledet ska vara större än högerledet så kan jag säga att vänsterledet som betecknas som en funktion här nu då, skapat en funktion av det. När ligger den funktionen över den här andra funktionen? Och då blir det inte så svårt. Okej, när ligger de över? För vilka x-värden är viktigt här nu? Så tänker jag att ni scannar av här i x-led. När ligger 2x plus 8, den är grön. När ligger den över? För vilka värden på x ligger den över den röda? Återigen, skärningspunkten kommer alltid vara spela nyckelroll i de här uppgifterna. Så om vi ser skärningspunkten, den är ju minus 2. Där vet vi att de här två leden är lika med varandra. Så för x är lika med minus 2 är de lika med varandra. Men för alla x som är större än minus 2, det vill säga härifrån och hit, så ser vi att för alla de här värdena på x så ligger den gröna över, och tolka över som större än. Mindre än hade varit under. Enkelt. Så när ligger den gröna över? Jo, för alla x-värden som är större än, och större än är ut till höger på x-axeln, större än minus 2. Och det är det jag svarat här nere. Så viktigt som jag har skrivit här. Man kan alltså tolka större än och mindre än som över respektive under vad det gäller grafiskt tolkning. Där tog den slut. Vi har bara ett exempel till. Det är nämligen när vi har en icke-linjär olikhet. Och då påstår jag att det smidigaste och nästan enda sättet ni kan lösa dem på. Ni kan inte lösa den här algebraiskt. Så då måste ni ha antingen att ni får grafen och ska lösa. Det är nog den mest vanliga typen av... Åh, herregud. Den mest vanliga typen av uppgift. Som... kan dyka upp faktiskt på ett nationellt prov. Så att titta väldigt noga på den här uppgiften. För att något liknande kan mycket, mycket väl och troligt komma. Att ni får, att ni ska lösa den här olikheten. Och hux flux så får ni en graf här. Där ni ser att vänsterledet på olikheten är ena funktionen. Högerledet på olikheten är andra funktionen. Så hur ska vi tolka detta nu då? Ja, jag har ju ritat ut de här två. Så den vänstra
uttrycket här och jag har skapat en funktion med det den gröna grafen. Och högerledet är helt enkelt den röda grafen. Detta har jag också gjort i GeoGebra. Så, nu då ska vi tolka följande. När ligger den vänstra här, det är den gröna, mindre än, det skulle vi tolka som under. När ligger den gröna under den röda? När ligger den, för vilka värden på x, ligger den gröna under den röda? Ja, kan ni då se att, titta, där, för det x-värdet och för, 2, 3, det ska faktiskt vara exakt 3 där jag gjort det så. Men, titta här. Där, och den är ju precis på där. Kan ni se att i x-led, det vill säga här emellan, mellan minus 2 och 3, så i x-led, ni skannar av i x-led, när ligger den gröna under den röda funktionen? Titta, den gröna, det är vårt vänsterled här, mindre än, tänk under. Nu har vi lika med här, jag återkommer till hur det påverkar situationen. Den här röda funktionen, när ligger den gröna under den röda? Jo, för vilka värden på x? Ja, först kolla var i x-led ligger den gröna, definitivt under den röda. Det är mellan minus 2 och 3. Nu är det ju så att de fick faktiskt vara lika med, för vi har ju det här likhetstecknet här under med. Så de får vara även minus 2 och 3, för då har de ju samma värde, de här två sidorna. Så när x är 3 och x är minus 2, då vet vi att vänsterled och högerled blir lika stora. Så att, ja, då skriver vi ju vår, vänta nu, har jag gjort rätt där? Ja, jag tänkt, just det. Så vi har ett slutet intervall här emellan. Jag tittade på dem här nere så blev jag lite skrämd, men här har jag skrivit om olikheterna. Det ser annorlunda ut, vilket vi ska återkomma till, för det är viktigt. Så mellan minus 2 och 3, det är vi överens om hoppas jag. Så x får anta alla värden som är större än minus 2, men även minus 2 eftersom att vi har likhetstecknet här uppe. De skär ju på minus 2. Och större än, tänker ni, i x-led, det är till höger om, men det får inte vara alla x-värden i all oändlighet bort. Bara fram till 3 här och till vänster. Det får även vara 3 eftersom att då har de ju samma värde, då ligger de på varandra i den här skärningspunkten. Så mellan minus 2 och 3 och även minus 2 och 3 får vara med, då skriver vi det som vi har gjort här. X är större eller lika med minus 2, men x är mindre eller lika med 3. Kommer jag till en viktig liten sak här. Om olikheten istället hade sett ut så här, att x minus 4, det är den gröna, och så större än tolkar vi som över. När den ligger över den här istället, ja, var ligger den över någonstans? Jo, det är ju för alla x som är mindre än minus 2. Är ni med på att den gröna här ligger över den röda? Så fort vi går till vänster om x är lika med minus 2 här. Nu sa jag att den fick vara lika med här också, så då får ju minus 2 vara med, även 3. Och var ligger den gröna över i x-led här borta? Jo, för alla x som är större än 3, det vill säga från 3 till höger. Så då hade svaret istället blivit, jo, alla x som är mindre än tolkar vi till vänster om, eller lika med, oj, minus 2 ska det vara, slarva mig, minus 2. Och alla x som är större eller lika med, det vill säga till höger om, 3. Om vi hade switchat då, om det hade sett ut så här istället. Okej. Okay. Så grafisk lösning, skärningspunkterna är ju nyckeln, det ser ni. Det är de talen ni kommer jobba med. Sen får man vara väldigt noga med om det är större än eller större och lika med eller lika med. Och så kom ni ihåg att tolka större än och mindre än som över och under vad det gäller grafer. För vilka värden ligger över exempelvis någonting annat? Och vi tolkar de båda leden som en varsin funktion som man kan skriva in. Det vanliga är kanske inte att ni själva ska lösa detta grafiskt, även om det inte är så svårt. Man skriver in funktionerna i GeoGebra, man skriver skärning och så den ena funktionen och den andra funktionen, så får man ut skärningspunkterna. Och sen ser man ju hur det ser ut och så får man kolla hur olikheten såg ut från början. Och så får man helt enkelt resonera
när den ena funktionen är över den andra eller under den andra, vad det nu beror på. Men skärningspunkterna är nyckelspelaren i det här fallet. Så mycket mer än så behöver ni inte kunna angående olikheter, så det är en ganska snabb video. Men kom ihåg, algebraisk lösning kan ni göra med linjära olikheter. Då löser ni dem som vanliga ekvationer. Ni får bara vara observanta på om ni skulle dela eller multiplicera med ett negativt tal. Då switchar olikhetstecknet. Annars är det inget konstigt. Ni ska också kunna lösa olikheter grafiskt. Då representerar vi varje led som en funktion. Och det handlar om att lista ut när någon funktion ligger över någon annan eller under någon annan. Och då är skärningspunkten nyckelspelare till att lösa de problemen. Och har ni icke-linjära, ni ser vi har x kvadrat här, det är det som gör att den här blir icke-linjär. Har ni icke-linjära olikheter, då måste ni lösa dem grafiskt. Och de vanligaste uppgiftstypen är att ni får, får olikheten och ni får också graferna utskrivna eller ritade till vänsterled och högerled som funktioner. Och så får ni då hitta skärningspunkterna och resonera. När ligger den över? När ligger den under den ena funktionen? All right. Nu önskar jag er en fortsatt underbar dag, så ses vi i en annan video. Ha det gott! Hej då!